tänkte ta med på en promenad och berätta lite grann om ett par projekt som är på gång i Trelleborg. Och jag är stadsarkitekt, heter Lena Åkerman Borglund, och mina kollegor här, Anders Bramme som är planarkitekt och Gunnar Göransson som också är planarkitekt. Så häng med! Nu står vi på en av de platserna som vi ska berätta om, och det är framför den gamla brandstationen och polishuset. Och ja, det kommer hända en hel del spännande saker här framöver. Den här fastigheten ligger centralt i Trelleborg, strax väster om stadsparken och söder om det befintliga badhuset. Och den här fastigheten har använts av räddningstjänsten sist här. De flyttade till nya lokaler här förra året. Och innan dess har det varit den gamla brandstationen och det gamla polishuset. Gamla fina fastigheter från slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, som är väl värda att bevara. Östra delen så finns det bostadshus som kommer rivas, och i västra delen så finns före detta elverket som nu används som kontor. En gång i tiden så har det varit badhus, men det kommer också rivas och där kommer bostäder uppföras. Och här kommer bli en helt ny verksamhet, kan man säga. Man kommer att bygga till och om den gamla brandstationen, och här kommer bli ett nytt hotell. Och det kommer att bli fina uteserveringar framför den, och sen så kommer det bli nya bostadskvarter i öst och väst. Så vi ser fram emot att det här blir en väldigt fin arkitektonisk pärla i Trelleborg. Och här kommer alla, både besökare och trelleborgare, att kunna använda sig av uteserveringar och de här små verksamheterna i bostadsområdena. Det kommer att bli en väldigt fin, vad ska jag säga, ett nytt tillskott när det gäller arkitekturen i Trelleborg, och det känns jättefint att kunna använda och behålla de gamla byggnaderna. Även gården bakom de här verksamheterna kommer att fräschas upp och tillgängliggöras. Nu befinner jag mig på Astrid Lindgrens allé, precis framför Trelleborgs bibliotek. Jag rör mig norrut mot stadsförnyelseområdet Trelleborg Övre och Stadsparkskvarteren. Det här är ett väldigt stort område mitt i centrala Trelleborg som sträcker sig från då Stadsparken, biblioteket och Söderslättsgymnasiet i söder hela vägen upp till Hedvägen i norr. Och från väster så sträcker sig området ifrån Norregatan och bort till Hesekillegatan i öster. Historiskt sett så har det här varit ett väldigt viktigt område för Trelleborg. Själva namnet Trelleborg Övre kommer från att det tidigare användes som en tågstation. Och under väldigt lång tid så hade Trelleborg då två tågstationer. Trelleborg Nedre, som är nuvarande centralstationen, och då Trelleborg Övre. Men nu är det ganska länge sedan som tågen slutade gå. Och efter att tågen slutade gå här så har området bland annat använts för som en kollektivtrafiknod i Trelleborg, där alla stadsbussar och regionbussar har utgått ifrån. Inom området så har det även funnits väldigt viktiga funktioner för stadens utveckling, såsom gasverk, elverk och vattenverk. Men nu så pågår alltså en total förnyelse av området. Så om man tittar här nu, vänder sig och tittar norröver, så ser man då huvudstråket i detta framtida området, som är då fortsättningen på Astrid Lindgrens allé. Man kommer även då få ett nytt huvudstråk i öst-västlig riktning som kommer utgöras av Gasverksgatan och allén. Och man kommer också få en utvidgning av stadsparken som kommer utvidgas med ungefär en fjärdedel av sin nuvarande storlek. Inom det här området så planerar vi för cirka 600 nya bostäder, centrumverksamheter i form av restauranger, butiker och även kontor. Förhoppningarna med detta område är att det ska bli kännas som en del av innerstaden och en naturlig fortsättning av den bebyggelse som finns söder om här.
Och det betyder ju att man vill ha en blandning av olika funktioner med bostäder och verksamheter. Och man bygger även vidare på den kvarterstruktur med slutna kvarter som finns i innerstaden. Och förhoppningarna när hela detta område är utbyggt är att det ska bli en knyta samman de södra delarna och de norra delarna av Trelleborgs stad och bli en naturlig utvidgning av centrum. Nu befinner jag mig mitt på Stortorget och ni ser sjöormen här i bakgrunden. Och jag rör mig mot det ena hörnet på Stortorget ut mot Nygatan. Och precis vid det hörnet så ligger fastigheten Kiosken 1. Kiosken 1 har historiskt sett varit en del av stadsparken. Fram till ungefär mitten på 1900-talet då man bestämde sig för att det skulle byggas en kioskbyggnad på platsen. Den kioskbyggnaden har över åren utvecklats och innehållit bland annat en taxicentral, restaurang och en del andra verksamheter. Men för några år sedan brann den kioskbyggnaden ner och sedan dess har platsen stått tom och sett ut som den gör idag. Men nu planeras något nytt på platsen. Det man tänker sig är att uppföra två byggnader. En byggnad i 6 våningar ut mot Nygatan och en byggnad i 10 våningar något inskjuten mot stadsparken. Detta kommer innebära att man får en ny fond mot Stortorget som förhoppningsvis ska bidra till att befolka torget och skapa mer liv och rörelse på torget. Det kommer också bildas en ny platsbildning mellan de nya byggnaderna och byggnaderna på kvarteret Bävern. Och också en liten ny utformning av entrén till stadsparken. Med de här byggnaderna så kommer man tillföra ungefär 40 nya lägenheter i ett centralt läge i Trelleborg. Man kommer också skapa verksamhetslokaler i ett fantastiskt läge där man då kan tänka sig restauranger eller butiker som kommer bidra till att skapa mer liv och rörelse på Stortorget. Ja, nu står vi in till Trelleborgs tullkammare, strax bredvid Trelleborgs centralstation på en plats som har haft en stor historisk betydelse. Tidigare kunde ju trelleborgarna gå ner hit och gå ut direkt ut i hamnen och titta på de ankommande och avgående båtarna. Idag är det avstängt av säkerhetsskäl så att man kommer ju inte längre än så här idag. Färjeläge 7 ligger bakom de här orangea byggbodarna som vi ser där borta. Där fanns ju tidigare den här stora portalen som restes då i samband med ångfärjelinjen Trelleborg-Sassnitz. Den invigdes 1909 och det var ju alltså för att kunna möjliggöra en fast så att säga, en tågförbindelse mellan Trelleborg och Tyskland, Sassnitz. Den här portalen revs förra sommaren och står idag längre ut i hamnen här. Och ska restaureras. Man ska slipa rost och lägga på ett nytt lager med färg. Den här portalen kan ju inte stå där ute längre på färjeläge 7 utan den kommer placeras på en yta här emellan. Mellan tullhuset och centralstationen. Nu står jag på Olof Palmes plats in till Kontinentgatan och strax nedanför ligger ju Trelleborgs hamn och centralstationen. Jag tycker att det är ganska lustigt att tänka på hur mycket den här portalen har sett och hur lång tid som har förflutit sedan den restes 1909, alltså för 110 år sedan. Bara några år efter portalen byggdes här i Trelleborg så sjönk Titanic. Portalen har varit med om 2 världskrig. Den har varit med om massor med historiska händelser där Trelleborg har spelat en viktig roll som transit, båtflyktingar, fångutväxlingar, flyktingar efter krigen. Och många gånger har de här sakerna skildrats tillsammans med den här portalen som en symbol. Vi har gjort ett fotomontage där, som illustrerar hur den här portalen kommer att se ut mellan tullhuset och centralstationen. Den här portalen kommer vara, eller är, ungefär 18 meter hög. Det kan man jämföra med tornet här, den här ringkransen, den sågtandade kransen, dit upp är ungefär 18 meter. Så hög är portalen och så hög kommer det bli.
Nu befinner jag mig på Hamngatan i korsningen Hamngatan CB Frisgatan. Just nu är det lite lugnt med trafiken. På platsen bakom mig, Hörnfastigheten här, så stod det tidigare en liten krog som kallades Fördärvet. Den här krogen befolkades av sjömän, hamnarbetare och antagligen också troligtvis övriga trelleborgare. Fördärvet fick den ju, det namnet fick den ju för att den ledde till ett visst fördärv. Efter att den här krogen revs så blev det till en bensinstation, Texaco Mack. Under några decennier, därefter en parkeringsyta, en tom parkeringsyta innan McDonald's för ungefär 10-15 år sedan etablerade den här restaurangen på hörnan här. McDonald's flyttade ut utanför stadsgränsen för några år sedan och det blev en cykelaffär istället. Den här byggnaden kommer också försvinna och istället så kommer det uppföras ett högt hus. Ett 16 våningar högt hus. Ett av Trelleborgs högsta hus naturligtvis då, just på den här strategiska platsen mellan staden och hamnen. Jag måste också berätta, eller passa på att berätta lite om det här, den här byggnaden som vi har på andra sidan Hamngatan, mitt emot det här tilltänkta höghuset. När den byggdes på 60-70-talet så betraktades ju det som ett väldigt högt hus, ett av Trelleborgs högsta hus. Den här byggnaden kom att kallas Kosmopolit, alltså världsmedborgaren, ganska modernt och modernistiskt uttryck då. Den tilltänkta byggnaden är alltså dubbelt så hög som den 8-våningsbyggnaden som är Kosmopolit var.